Vad får barn till att frivilligt städa upp på deras rum? Det är den nya Hamper Hoops. Den smutsiga tvätten försvinner snabbt från golvet upp i Hamper Hoops. Korgen sätts enkelt fast på dörren och när påsen är full töms den enkelt. Hamper Hoops är den skojiga korgen som också kan användas till annat än smutstvätt.